Shalom, jag är Lars Enarsson med Elia Bönarmé från Israel vid gränsen till Gaza. Idag är det tisdagen den 29 juli och igår så gick Israel med på en vapenvila under dagen på Hamas initiativ och framförallt på grund av mycket starka påtryckningar ifrån USAs president Obama och att FNs säkerhetsråd begärde en omedelbar vapenvila här i striderna, så såg det ut som att Israel nu var redo att avsluta den här operationen i Gaza för den här gången. Men som det har hänt varenda gång hittills så bröt Hamas själva vapenvilan som man hade begärt. Och man började skjuta in raketer igen över civilbefolkningen i Israel. Och dessutom så sänder man in en grupp terrorister genom en av de här tunnlarna under gränsen in i Israel och attackerade en grupp soldater. Man mördade 4 utav soldaterna, sårade allvarligt ytterligare 6 innan man fick ge sig tillbaka. En utav terroristerna dödades av eldgivningen från den israeliska sidan, de övriga kunde fly tillbaka genom tunneln in i Gaza igen. Dessutom så dog också ytterligare en israelisk soldat inne i Gaza när han körde sin bulldozer och skulle jämna ett hus som var minerat med marken. Så ytterligare 5 soldater dog. Det är 48 nu israeliska soldater som har omkommit i striderna. Och vi ska komma ihåg att många av de här är inte bara soldater utan också befäl. Eftersom befälen går först i Israels armé och utsätter sig för de största farorna. Även överbefälhavaren Benny Gantz sitter inte på högkvarteret i Tel Aviv. Utan han är inne i Gaza tillsammans med hela armén som han leder och leder striderna därifrån på plats. Tunnlarna alltså som Israel har upptäckt är inte oskadliggjorda ännu. Man har upptäckt ungefär 31 tunnlar under gränsen in i Israel och oskadliggjort ungefär hälften av dem. Men dessutom så har man kommit fram till här att Hamas har nu ungefär 5000 sådana här tunnlar under hela Gaza från norr till söder. Där Hamas ledning sitter i långt under jord alltså och leder de här striderna i trygga positioner. Det är ju så att själva Hamas högkvarter finns 40 meter under marken. Direkt under sjukhuset i Gaza City. Så det är ju ytterligare ett exempel på den fruktansvärda utnyttjandet utav civilbefolkning som är i brott mot alla krigslagar. Och det här är oerhört grymt. Israel beslöt nu att på grund av det här gå vidare i den här striden mot Hamas. Man släppte flygblad över 3 områden runt Gaza City igår kväll och uppmanade civilbefolkningen att dra sig därifrån till områden där inte strider pågår. Och sedan började man att gå in med bombardemang också i de här områdena. Netanyahu förbereder nu på att det här kommer att bli en lång utdragen strid och vi ska be vänner nu att Gud hjälper Israel att kunna få knäcka Hamas den här gången så att de inte kan ställa några villkor eller krav när vapenstilleståndet kommer till slut. Därför det den vapenvila nu som USA och FN kräver, den kommer att göra det möjligt för Hamas att beväpna sig igen och komma tillbaka långt mycket starkare. Och det kommer att leda till ännu mer utav lidande här, både i Gaza och i Israel. I själva verket så finns det risk för att det också kommer att sprida sig till Egypten. Så att vi kommer att få se i Egypten det som nu pågår i Syrien. Med långt, långt mycket fler som dör och flyktingar som kommer att resultera i detta. Så be att den här ondskan stoppas nu i den här kampanjen som Israel har satt igång i Gaza. Det är en välsignelse för hela världen. Civilbefolkningen i Gaza lider ju naturligtvis nu, men vi ska komma ihåg också att det är Hamas som utsätter dem för det här. Det var Hamas som satte igång det och civilbefolkningen har också röstat in Hamas
i det här. Jag vill också säga här i slutet nu att vi befinner oss nu i den bibliska månaden Av. Och just den tidperiod som vi har just nu, då Israel inledde eller beslöt att gå in i Gaza fram till ytterligare en vecka nu. Den kallas på den bibliska kalendern för tiden mellan trångmålen. Väldigt mycket av lidande har hänt det judiska folket under historien just den här tiden. Och jag vill avsluta med att läsa nu ifrån Jesaja kapitel 43 där vi ska bedja utifrån här löftet i Guds ord. Ifrån vers 1 så står det: Men nu säger Herren, han som har skapat dig, Jakob som har danat dig, Israel, frukta inte, ty jag har återlöst dig. Jag har kallat dig vid namn, du är min. Om du än måste gå genom vatten är jag med dig, eller genom strömmar så skall det inte dränka dig. Om du än måste gå genom eld ska du inte bli svedd, och lågan skall inte bränna dig. Så Gud ska vara med Israel i den här striden. Vi ska vara med och bedja om att Gud strider för Israel. Och då kommer Guds namn att bli förhärligat över hela jorden. Det var vad Jesus lärde oss att bedja framför allting annat. Fader vår som är i himmelen, helgat var det ditt namn. Det är Israels Gud som ska bli helgad i det här. Gud välsigna dig. Lars Enarsson här med Elia Bönarmé. Gå till vår hemsida jerusalemsmurar.se och prenumerera på våra bönebrev Elia Bönarmé, så får du de här rapporterna direkt hem till din dator. Shalom, Lars Enarsson från Israel på gränsen till Gaza.